Jag älskar sagor. Därför reser jag runt med min sagomatta. Med den kan man hitta på helt nya sagor. Och jag lovar er, allt kan hända i sagomattans värld. Hopp, hopp, oj! Om en häxan! Hej på er alltså! Välkomna till sagomattan. Här inne i Skarpnäcks gamla skola, där finns det några sagoberättare som verkligen längtar efter att få hitta på en helt ny saga. Häng på! Dante, vad älskar han med sagor? Spänning och humor. Hur tycker Chanel att en riktigt bra saga ska sluta? Om man typ har blivit ovän så kanske man blir vänner och så visar man sina känslor. Och Klara, hur ska en bra saga vara? Det ska vara ett riktigt slut. Det ska vara spännande, det ska vara ganska roligt och det ska sitta ihop. Då vet vi vad Klara gillar, men vad gillar Sebastian? Jag gillar att rita så här rymdsaker. Eller rymdskepp som krockar och så. Vi får se om det blir några explosioner i dagens saga. Känn på den. Hur känns det? Bra. Och nu är vi snart på gång. Okej, är ni klara? Ja! Bra. Dags att skapa saga. Sagomattan har 5 punkter. Vi börjar med den första punkten. Huvudperson. Ja, vem ska sagan handla om? Har vi några idéer? Robot. En robot. Har vi fler förslag, Chanel? En hund. En hund kan det handla om. Vad säger du, Sebastian? En apa. Ja, en apa, ja. En apa. En sportrobot. En sportrobot. Säger ni andra om en sportrobot? En robot som kan göra vad som helst. Då blir ju allt det här med plus mycket mer. Jag vet, en service. En servicerobot? Ja. Som hämtar maten när den vill. En robotbutler. Aha! En robot som kommer och hjälper till. Men var bor den någonstans? I rymden. Den kan köra liksom ett gigantiskt skepp och inuti skeppet ser det ut som på jorden. Nej, eller kanske det är ett sådär centrum där uppe i rymden. Ja, liksom som ett köpcentrum fast inte bara man kan köpa utan det finns här hytter. Men vad ska det köpcentrumet heta? Nya rymdcentrumet. Det nya rymdcentret. Då känns det som att vi har allting, eller hur? Mm, ja. Det är dags att börja rita. Wow! Sen massor av fina saker. Var ligger jag? Köpcentrumet. Jag har Inne i det här rymdskeppet finns det nya rymdcentrumet. Vad kan du berätta? Vad har vi här? Här är elden. Mm. Det går fort och det är speciellt. Hur är det speciellt då? För att om man kraschar så exploderar det. Aj. Det gäller att inte krascha. Mm. Finns det något sätt för att inte göra det? Special? Ja, man måste ha kontroll på ratten. Ja. Chanel, vad har de för armar egentligen? Någon slags klo sådär? Ja, det är för att det är bara att plocka saker och göra rent och ja. Hur går det för dig, Klara? Bra. Hoppas jag. Det verkar som att ni håller på att bli klara. Ja! Då är det dags att lägga de teckningarna i den gröna punkten. I den gröna då? Punkten. Nu ska ni få se början på sagan om robotbetjänten. Långt ute i rymden fanns en gång en stor rymdraket. Och i raketen låg det nya rymdcentrumet. Här bodde det en robot, men ingen vanlig robot, utan en servicerobot. Vad kan jag hjälpa till med? Men vem skulle roboten egentligen hjälpa denna gång? Det har blivit dags för problemet.
Ja, vad är det för ett problem som roboten råkar ut för? Har vi några idéer? Jag har ett förslag. Han gillar ju att hjälpa folk. Så det kanske är någon som vill ha hjälp med något. Så säger han, kan du hjälpa mig med en sak? Och så säger han ja. Och sen så när han får höra vad det är så märker han att han inte är programmerad för att göra det. Men han vill inte säga att han inte kan, för han vill ju hjälpa folk. En robot som har svårt att säga nej. Men hur såg den som behövde hjälp ut? En person som du. Ja. Eller orange hår. Okej, rött hår. Röd orange hår. Och vad heter den personen? Snarkus. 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 Ja. Och Snarkus hade en superhjältedräkt S för Snarkus på tröja. Värsta superhjälten. Men vad ville superhjälten roboten? Han kanske hade ett djur som måste ta hand om. Så då skulle roboten ta hand om det här djuret. Men han var inte programmerad för det. Eller kanske han var allergisk mot det. Ja, han kanske var allergisk. Så vad säger Snarkus till roboten när de möts? Jag är redan gärna värre. Bara för kattvakt anar en snäll person. Klart man behöver kattvakt om man ska rädda världen. Dags att se fortsättningen på vår saga. En gång fick roboten ett uppdrag av superhjälten Snarkus. Da-da-da, här kommer jag! Han ville rädda världen, men behövde en kattvakt. Jag räddar gärna världen, bara för kattvakt anar en snäll person. Ja, säger alltid ja. Så, ja. Men det är inte alltid bra att säga ja. Typiskt, jag som är allergisk. Oj då, hur ska detta gå? Det är dags för tredje punkten. Hjälparen. Har vi några idéer? Vem ska hjälpa den allergiska roboten? En person som jobbar på ett apotek. Jaha, vem då? Applo. Applo kommer till räddning, men vem är det? När man är sjuk och så, eller allergisk för någonting typ, så får man gå in till apoteket. Okej, Applo är alltså apotekare. Ja. Men hur hittar roboten fram till Applo? Han har en maskin i sig och då kollar han så här, söker på sin dator inuti. Intressant apparat. Hur funkar en sån? Här, den röda pricken är ju vart han är. Och sen så när man går så rör den sig. Och sen så här är det man har sökt efter. Wow, en sån skulle man ha. Det verkar som att vi börjar bli klara. Dags att se fortsättningen på vår saga. Roboten använde sina inbyggda funktioner för att söka hjälp. Apotek lokaliserat. Med bestämda steg gick roboten till apoteket som var fullt av mediciner till alla möjliga sjukdomar. I apoteket jobbade apotekaren Applo. Välkommen, vad kan jag hjälpa till med? Jag är allergisk mot pälsdjur. Men finns det verkligen medicin för en robot? Nu är det dags för den fjärde punkten. Lösningen. Oh, det här är så spännande. Hur löser sig det här? Okej, så han har någon maskin som säger så här... man ställer in den på liksom vad man vill försöka blanda ihop för medicin. Sen så är den så här... försök misslyckat, försök pågår, försök lyckat. Och sen så har den fortsatt där flera gånger, ända tills en dag säger den försök lyckat. Fantastisk medicinmaskin som kan göra medicin även för en robot. Då undrar man ju bara, gillar roboten medicinen? Han tyckte det var så äckligt så han ryker om hans låda och hans ansikte. Du har klippt klart, men då kanske vi tar och lägger ner dem då på punkten när vi är färdiga. Den gula punkten.
Håll i er! Här kommer fortsättningen. Inne på apoteket fanns det mycket mediciner, men inget för robotar. Jag kan se vad jag kan göra med min medicinprovare. Försök misslyckat. Försök lyckat. Skulle robotmedicinen fungera? Roboten kände sig mycket bättre. Tack så mycket för medicinen. Varsågod, lycka till. Nu kan roboten ta hand om katten tills Narcus kommer tillbaks. Det är dags för slutet. Hur slutar historien med roboten och katten? Att han sköter om katten några dagar och sen kommer Supersnarkus tillbaka och han ger honom de rymdpengarna, ger han till honom. Roboten får alltså rymdpengar som tack. Men vad gör de för pengarna? Bio. Rymdbio. Ja, rymdbio. Det är rymdvarelser. En biofilm med rymdvarelser. Hur kan det se ut? Trevliga rymdvarelser. Ja, snart är det dags att lägga dem här i slutpunkten, eller hur? Ja. Alltså, vilken saga vi har fått till. Eller vad säger ni? Ja. Ja, den här sagan har verkligen allting mellan himmel och jord. Gör er redo för slutet på vår saga. När Snarkus kom tillbaks fick roboten rymdpengar som tack för hjälpen. Tack för hjälpen. Nu får du dina rymdpengar. Efter en lång dag beslöt sig roboten och Snarkus för att koppla av genom att gå på bio. Det var en fantastisk biofilm med rymdvarelser. Snarkus och roboten trivdes verkligen ihop. Ska vi flytta ihop? Bra idé. Roboten och Snarkus blev alltså bästa vänner och flyttade ihop. Slutet gott, allting gott. Vilken bra saga, eller vad säger ni? Ja! Eller hur? Är ni med då? Och Sagomattan! En riktigt bra ny saga. Snarkus och roboten, ja, det verkar som att de fick det väldigt trevligt tillsammans. Vill du se hela den färdiga sagan, gå då in på barnkanalen.se och klicka dig fram till Sagomattan. Väl mött, ha det gött!